Efter några mil i bil så är jag framme och ska möta Daniel och jag är ordentligt laddad. Jag är ju ingen riktigt duktig flugfiskare egentligen och nu ska jag få träna upp min teknik tillsammans med Daniel. Daniel och jag, vi har mest bundit flugor och grejer tillsammans så jag har plåtat hans med flugbindningar och prylar tidigare. Men nu ska vi fiska. Tjena Daniel! Tjena Johan! Hur är läget? Det är bra, det är bra. Kul att se dig. Detsamma. Välkommen till Ökens Ås. Tack ska du ha. Det ska bli riktigt roligt där. Ja. Hur har fisket varit då innan? Det har varit svinkallt. Ja. Riktigt kallt har det varit. Hur i grader då? Hur kallt då? Ja, minus 10. Ja, så okay. Vi har haft, isen har lagt sig men gått upp igen. Ja. Nu är det ju lite bättre. Och lite snö på marken också. Ja, det är fint. Det är, ja, det är lite härligt. Hardcore. Ja, det är det, verkligen. Regnbåge, träningsfisk. Ja. Är det så du ser på det? Nej, absolut inte. Det kan vara nog så stor utmaning. Bara för att fiska dem, inte bara för att träna så nej, att säga. Nej, utan... det är en riktigt, riktigt rolig sportfisk. Det är den stridbar i alla fall. Det brukar kunna vara bra drag på dem. Jag har hört ryktas om att det hoppar här i sjön. De hoppar och tömmer rullar. Ja, jag hoppas att vi får uppleva något sånt. Ja. Då kör vi! Gött! Plocka lite spön. Ja. Där. Där finns, det. Det finns många sorter. Det finns lite att välja på. Ja, med alla ursäkter ur världen i traditionellt fiskemaner så beger vi oss ner till vattnet och det ser väldigt hett ut. Men det kvittar ju hur mycket fiskare det finns i sjön som hoppar och skvätter. Jag måste ju få ut flugan först och främst. Vakare. Det är skönt med vinden där på den sidan. Får vi lite lä, blir perfekt, ja. I den här poolen. Kasta på. Fint, bort åt djupkanten där. Bränta på rätt ordentligt där. Hur ser det ut där borta då? Där är det djupaste partiet i hela sjön. Okej. Okay. Det är neråt 4,5 meter. Ja. Och rätt så branta kanter. Då kör vi! Lilla Daniel Bergman är riktigt duktig. Jag har inte en chans att hänga med. Han får ut flugan långt och fint och det tar inte lång tid innan det nappar. Se på den fisken. Helt fantastisk. Kom se. Då är kroken då. Så sitter den. Så ska de se ut. Jag tänker på det här, det är liksom så här, du vet, ja, vi ska dra och fiska regnbåge, ja. Gödgrisar, allt det där tugget. Mm. Vad tycker du om det? Såg jag den där innan som jag fick. Ja. Den var ju perfekt kondition, fina fenor och streta på extremt bra. Det stör aldrig dig då liksom att men nu tog jag en fin fisk, liksom, att någon har planterat in den, för det är ju implanterad fisken liksom. Det beror ju på, jag tycker inte det är kul att få sådana... Alltså som ser ut som en golfboll och fenor som en knytnäve. Nej, men om fisken är i bra kondition, då kvittar det liksom för dig att den är implanterad. Absolut. Det är lika kul för det. Ja, visst är det det. Ja. Och jag menar, fisk som har gått i sjön i ett halvår, ett år, den beter sig ju precis som en vild fisk. Ja. Den kan ju vara värre än en vild fisk. Speciellt regnbågen kan ju bli så fruktansvärt kinkig. Ja.
Hon verkligen bara går och nafsar på småflugor och sådär. Precis. Och här är det ju fantastiskt. Ja. Hökensås är ju, de har en suverän kvalitet på fisken. Och det är ofta fisken går till så och blir förvildad. Men när du säger det är fin kvalitet på fisken, då pratar du alltså fener och, ja, och sådana där saker, inte smaken på köttet nej, och sådär? Nej, det är ju inte allt för ofta man tar någon faktiskt. Du sätter tillbaka nästan allt ändå, även om det är ett sånt här vatten? Ja, nästan så. Ja. Gillar du inte fisk? Jo, men det... Man kan ju inte äta fisk hela tiden. När ska du börja fiska då? Nej, jag står här och lajar med dig. Daniel vill inte fiska. Daniel har redan fångat fisk. Han behöver kanske inte. Ja, fan, det var en liten, det var säkert felkrokad. Jag såg ju inte ordentligt där. Satt i ryggen. Ja, Daniel, han är regnbågens vän och sida vid sida tränar vi kastteknik under förmiddagen. Kasten blir längre och det känns riktigt bra. Men nu fattas ju den där fisken bara. Dagen rullar på och det går riktigt, riktigt dåligt för mig. Fisken verkar inte vara sugen på att ta mina flugor. Och vi promenerar genom skogen och prövar flera olika sjöar. Jag har nämligen tagit fram en liten nödursäkt i rockärmen. Det är fel på vattnet och vi måste prova ett annat vatten där fisken är mer aktiv. Hopp! Nej! Där ja! Fan, jag såg när han högg. Första känningen. Du såg hugget, Daniel? Ja, jag såg fisken. Du såg fisken till och med? Ja. Var det en regnbåge? Ja, ja. Det var en regnbåge? Det var en regnbåge. Det var en regnbåge? 1,5 kilo kanske. Hur många grader var det i vattnet? Jag såg att du mätte förut. 3,5. 3,5, ja. Det... Lite tjurtemperatur. Lite under badtemperatur kanske. Det är det. Ja. Fisken är sur nu för att han får bada. Tunnisar är de. Ja, men det står vi här hela dagen. Andra sidan så är det fantastisk kastträning för mig det här. Ja. Så att, men det är såklart. Det är liksom, det är helt värdelöst om man inte tar en fisk. Nej, vi måste ha en fisk. Måste ha en fisk. Ja. Oj, en hoppare, Daniel. Ja, fast. Jag såg du var snabb där och fick upp linan på rullen. Ja, bäst att undvika trassen. Ja. Ja, lite mindre. Wow. Som sportfiskare så är det väldigt viktigt att vara utrustad med bra ursäkter. Bra ursäkter, det lindrar nederlaget och skapar gemenskap. Man blir inte apatisk och ledsen. Man kanske fiskar ett par timmar till. Det är viktigt. Men nu har jag nästan slut på ursäkter. Daniel landar sin andra fisk och jag har bara fått rispa lite på en. Tänk att du kunde fånga den, Daniel. Det är en liten regnbåge ändå. Den är ganska fin också. Så. Öken. Nu är det din tur, Johan. Ja. Jag ska ta dig på största. Gör det. Det har du tjänat ihop till. Ja, sträcket levererar igen. Precis samma som Johan hade fisk på tidigare här. Väldigt minimalistisk liten fluga som smyger sig på fisken så här års. Så den får förnyat förtroende. Kör vi på. Ja, det var det. Ja. Härlig dag. Fin dag. Så får vi... Ta dem imorgon istället. På till morgon igen. På till morgon igen. Åka till stugan nu och binda en dräpare. Ja, det blir grymt. Jag vet precis vad jag ska knyppa ihop för något. Blir det sträcket, tror jag? Nej.
Nej, ingen sträcker. Ja, Daniel. Det var riktigt snygga fiskar som kom upp idag. Men det är skönt att vara inne i värmen. Ja, verkligen. Nu vill jag se hur man binder en riktig Daniel Bergman-dräpare. Ja, jag tänkte jag skulle ta och knyta ihop en liten fjädermyggpuppa. Det är vad vi ska köra på imorgon. Det låter kul. Kan du binda en sån? Jo då. Jag har gjort det förr. Ja, det tror jag med du kan. Fjädermyggpuppan binder jag på en liten nymfkrok, storlek 20. Bakkroppen på puppan får bestå av enbart svart bindtråd med en svart bindtrådsribbing. För att få lite flytkraft i framdelen på flugan så binder jag in en liten tuss av vit CDC som även får representera gälarna på flugan. Thoraxpartiet. Puppan får bli en liten tuss svart SLF prism dubbing. Får lite glitter i hela. Sen är det bara att avsluta med en whip finisher. Klipp av CDC:n. Et voilà. Idag blir sol. Klarblå himmel. Ja. Kallt. Ja. Innan vi rullar igång för dagen så stannar vi till vid fiskeshoppen lite granna. Där ska vi träffa lite lokala gangsters och se om vi kan få några bågetips. För nu mottages alla tips väldigt, väldigt tacksamt. Morgon! Läget? Tjena Peter! Ja, det är bra. Vilken tur att ni är här. Ja, är under kontroll. Jaha, med stock. Satt över på filmen. Daniel, ja. Kan vi köpa lite räkspray? Nej, det ska ju inte synas på film. Får man ta räkspray? Nej. Varför då? Nej, doftmedel är förbjudet. Men det här är doftmedel? Ja, fast det är metsjöarna. Jaha, finns det speciella metsjöar? Ja, där får man köra doftspray. Får man ha det i metsjöarna? Ja. Oj. Säljer du räkspray? Ja. Nej, det är den som tar bort fisklukt på händerna. Det är rådigt massa. Den tar den bort fisklukten den? Där är han, kolla. Kolla nu, shoppa. Fy fan. Kolla. Fisken är precis uppe och vakar framför min fluga.
det finns lite insekter på ytan. Och som tur är så har Daniel fixat upphängare till mig. Så jag har en fluga som flyter precis på ytan. Och sen två stycken riktiga dräpare. Sådana fjädermyggor som vi band igår. Som hänger under. Jag såg precis när jag la ut hur fisken var uppe och käkade. Bara en decimeter framför flugan. Nu är det jag mot fisken. Ja, förutsättningarna verkar perfekta, men den lilla fisken, den verkar ha fått sällskap av en annan fisk eller flera andra fiskar, och de verkar ju ha någonting helt annat i åtanke. Beteendet verkar locka till sig regnbågar runt omkring, och helt plötsligt så har vi lite klunsar att fiska på. Kolla, det kommer en stor. Jävla vilken stor. Oh. Vilket jävla as. Vilken stor. Kolla, han går på flygan. Kolla, kolla. Den kommer ta. Ja. Stanna. Bra. Grym. Det är helt vansinnigt. Jag trodde jag skulle ta en direkt här när vi kom ut. Ja, du hade läge. Ja, vad du kallar det för? Straffspark? Det var straffspark. Men de är kinkiga. Ja, det vart stolpe ut alltså. Ja. Sen att vi fick se de här fiskarna visuellt där vid kanten, alltså det är ju... Häftigt. Ja, det är riktigt häftigt. Det... Tänk om du hade tagit. Ja, visst. Man fick se hugget. Helt sjukt. Nu gjorde inte det, rackarna. Och så kom det lite större där seglandes också mitt i allt. Precis, blanda sig in. Men det var alltså öring, det finns öring här också. Ja, visst. En av dem var en öring, det såg jag klart och tydligt. Så, var det för att du såg lite lekbeteende? Nej, det var, jag såg prickarna. Okej. Okay. Så bra såg jag dem. Ja, det är helt makalöst. Ja, det är häftigt. Det är inte många andra ställen du kan. Nej, se så där, nej. Nej, definitivt inte. Ja, vad fint här att det var brygger att traska ut på här. Perfekt. Här... För dig som inte har liksom kasttekniken helt hundra, säger jag, och så lägger han ut världens ja, jag har verkligen inte kasttekniken helt hundra, men det börjar ta sig. Ja. Det här är ju kanske, vad är det? Är det femte gången jag flugfiskar eller något? Fjärde? Ja. Så att, du lär dig fort. Ja, jag har en bra master. Precis. Casting master. Vet du, jag liknar det här fisket i att kikmeta från bryggan. Ja, det är nästan samma sak. En liten krok med en brödbit på. Ja. Man var liten, satt och slängde ut med bara reven. Ja. Och försökte pricka framför mörtens näsa. Mm. Och få dem att ta. Det är nästan samma sak, fast i större format. Ja, idag är det ju så. Ja. Idag är det verkligen så. Nu har snart alla fått fisk utom jag. Nej. Det är inte sant. Där satt han. Ja, där. Helvete. Nu är det bara jag kvar. Det är bättre än det, va, kanske? Han hoppar där, då. Han gick. Ja, han gick. Vad kul ett tag i alla fall. Åh, oh, helsike. Nu leder du i antal kontakter, som man säger i fisket. Ja, precis. Don't hold your breath. Got nothing to lose. Just follow the flow like you always do. You're not sharpest. You're in the shed. Your eyes are open, but your brain's all dead.
Det sista som överger en fiskare, det är hoppet. Och därför så slutar jag aldrig att hoppas. Jag tror att jag ska få en fisk i varje kast. Men ibland så hjälper det helt enkelt inte. Isen bygger på grund av kylan och det stillastående vattnet. Och det går till slut inte att fiska längre. Jag får ge upp. Jag har blankat. Ja, Daniel, det kanske var sista kastet för året i den här lilla sjön. Isen ligger nog imorgon. Ja. Kallt, svårt fiske. Ja. Men det ska inte vara lätt alla gånger. Gratulerar till alla fiskarna. Ser det som en utmaning. Ja, jag har fått upp kastteknik. Jag kommer lite längre. Ja, det gör du definitivt. Ja. Det är stor skillnad mot dag ett. Ja. Du kan inte se så ledsen ut, Daniel. Det är roligt att fiska regnbåge. Det är surt. Det ska inte vara så här svårt.